Eugenies bokstavliga vardag. Det är dags för nytt i bokhyllan för april 2015. Jag lockade lite med att ta en bild på den här enorma hög för några dagar sedan eller någon vecka sedan eller två. Som ni som har sett det fotot kanske märker så finns det inget Adlibris-paket med. För jag tänkte göra en egen video till den. För den är lite speciell med. Men vi kör på. Först ut köpte jag klingsor av Torgny Lindgren när vi var i Ullared på Gekos i början av april var det. Sen så spatserade jag och min man in på Erikshjälpen här i kommunen. Och då hittade jag en bok som jag var lite intresserad av och det är The Name of the Wind av Patrick Rothfuss. Den kostade faktiskt bara 30 kronor. Och den är i väldigt bra skick skulle jag vilja säga. Oops. Det går inte så bra det här. Tyvärr på allt så fick jag med ett bokmärke. Det är någon som har fått bokmärket på Pocket Shop. Kanske köpt boken där också, vet inte. Men den i alla fall. Väldigt spännande. Sen så var det Elin på Bokparadis. Hon rensade ut böcker. Och för ett tag sedan så vann jag en bok på, utav Mix förlag. Jag tror att det är något år sedan eller så. Och det visade sig att det var nummer 2. I en duologi fast, eller i en serie. Men de är fristående. Men jag vill gärna läsa första innan jag börjar med nummer 2. Och då hade Elin den och ville bli av med den. Och det är Smittad av Johanna Strömqvist. Så jag var väldigt glad när hon gav den till mig. Så tack Elin. Det ska bli spännande att läsa detta. Den kommer jag även förmodligen att lämna vidare till mina kusinbarn så jag slipper kompensera för den. Men jag har ganska många böcker jag måste kompensera för. Sen så fick jag en bok av mina föräldrar. Som de frågade om jag var intresserad av att läsa den. Och jag sa ja, så då gav de mig den. För de hade läst klart den. Och det är Bertie och hans värld av Alexander McCall Smith. När jag kollade på Goodreads så visade sig att detta är del 4 i Scotland Street 44-serien. Så precis att jag har 3 böcker före jag kan börja läsa denna. Att läsa. Men den fick jag så jag slipper kompa för i alla fall. Sen så var det Ulrika på Västmanländskans bokblogg som rensade lite. Hens det paket. Det var en bok som jag var intresserad av som hon skickade till mig för porto. Sax. Boken som jag fick av Ulrika på Västmanländskans var denna. Den är faktiskt i väldigt gott skick. Det är en inbunden bok. Hon har gulligt nog skrivit hälsningar av Ulrika på den. Det är Marita Conlon McKenna som är författaren. Boken är en liten hattaffär på hörnet. Det verkar vara en liten mysig bok som jag gärna skulle vilja läsa. Så tack Ulrika! Så det blir kul att läsa den. Sen var det tydligen förvånande nog. Jag har begärt detta som recensionsex från Piratförlaget. Grejen är att jag trodde att den här förpackningen skulle innehålla böcker ifrån Modernista. Det var lite spännande. Men det är tredje boken om Tessan och Rosengärda
av Emma Hamberg. Det är Vårjakt i Rosengärde. Jag hade faktiskt börjat undra när den skulle dyka upp. Kul att den har legat i den här kartongen i typ 3 veckor eller vad det är. Utan att jag var medveten om det. Det var faktiskt riktigt kul. Det ska bli superkul att läsa den här boken. Jag är så peppad. Jag älskade del 2. Del 1 var okej. Del 2 utav om Tessan var ju helt underbar. Så det här ska bli så kul. Så där är det. Där har ni det så att säga. Här är böckerna jag har visat er. Ska vi se här. Måste kompa för, måste kompa för. Klara mig utan att kompa för, klara mig utan att kompa för. Måste kompa för, måste kompa för. Så ja, jag har ganska mycket böcker att läsa. Som ni ser. Men det ska bli kul. Faktiskt. Så ja, så mycket mer har jag nog inte att säga. Hoppas ni har en bra dag. Vi hörs, syns en annan gång. Hej då!